Idag sitter många av oss när vi arbetar, ibland alldeles för länge, vilket kan leda till besvär i exempelvis rygg, nacke och axlar. För att undvika besvär behöver vi komma upp i stolen. Det räcker oftast med att du står upp en stund och gör enklare övningar. Erika från Landstingshälsan i Blekinge ska visa några övningar som du kan göra vid din arbetsplats. Vi börjar med gång på stället, Tänk på att du låter armarna pendla med naturligt. När du gör benböjningar ska fötterna peka framåt och att du står lika brett som dina höftleder. Tänk på att du har en upprätt hållning och att du håller armarna framåt. Gör övningen 5-10 gånger. Stå i höftledsbredd vid tåhävningar. Upp på tå, sjunk sedan lugnt ner på hela foten. Gör övningen 5-10 gånger. En övning för axlarna är så kallade axelrullningar. Börja med att dra ihop skuldrorna. För sedan axlarna framåt respektive bakåt. Rulla axlarna fem gånger åt varje håll. Avsluta alltid bakåt. När du ska göra en så kallad ryggsträckning placerar du händerna på dina höfter och mjukt böjd där bakåt. Följ med i blicken uppåt. Gör övningen tre gånger. Sitt med undarmarna i armbågshöjd på bordet. Lyft fötterna upp och ner 10 till 15 gånger. Eller så håller du kvar fötterna uppe i 5 till 10 sekunder och upprepa det tre gånger. Om du gör de här övningarna som Erika har visat ett par gånger varje dag kommer du att minska risken för besvär i rygg, nacke och axlar. Bryt ditt stillasittande så ofta som möjligt. Helst varje halvtimme. Lycka till!